Hej, välkomna till min kanal. Det är jag som är Largo. Please, idag ska vi spela lite golfit med Johan. Ja, vi fortsätter på våra turné med custom-kartor här. Helvete. Det går bra för Johan. Jag la upp mig så snyggt så att bäver hade inte kunnat göra det bättre. Hej, hej! Fan! Jag blev en birdie. Chanser på hål, eller? Oled. Ja, det blir väl här borta. Det blir väl bra som... Ta den här. Vad ska jag missa? Satte du den? Ja. Hole in one. Alla tre hål leder till himmelriket. Men i olika former. Titta, där är du. Mitt ledde inte till himmelriket. Nej, vadå? Det gjorde du väl ändå? Du kommer i alla fall ner hit. Det var inte så att någon gick rakt ut och så förlorar man. Ja! Kan man snika... Här kan man koppa över, va? Oh, vad snygg jag är! Kan du hoppa över sånt där? Men kunde du också. Jag hade inte ens vågat testa om inte du hade gjort det. Jag kan ju inte det här spelet. Jag gissade och fläskade på hoppet. Vem har satt en toalett här? Jag hoppar fan ut ur hålet igen. Nej, det tror inte jag på. Par. Fusk. Jag får hål in Svenne. Sikta. Så. Nej! Jag var... Kan bollen stanna och sluta åka runt i farbror gräsmatta? Du slog väldigt hårt. Ja, jag vet. Jag var ju i hålet. Och vände. Åh, vad irriterande. Par! Man kan valla där nere, men det gör ju ingen glad, för då kommer man ju bara tillbaka. Ja. Vallar där borta. Hej! Buddy! Nej! Det här spelet! Och ingen känsla för när man träffar hålet. Vad är det här? Nej, ja men sådär ja. Nej. Hur ska man träffa för att komma så bra? Så, ska man träffa? Du är ju en bajskorv utan dess like. Jag är den bajsigaste bajskorven! Okej, det var inget bra. Då ska vi se. Öppla! Lugnt och fint, Johan. Koncentration. Ja. Par! Par! Minipaus. Så där var vi tillbaka. Pappaslockade. Vi blev besudlade, kan man säga. Så jag slängde ut Emil. Vad fan? Ja, men jag har redan varit ute. Kom igen då! Kan jag komma fram? Doken! Det finns ingen rättvisa. Du leder! Men så mycket tänkte jag säga, men det var ett slag. Hej då. Okej, man ska slå ganska hårt här tydligen. Ja, kom igen då! Kan du rulla ner ett skutt till då? Ja. Nej! Det är bra, Johan. Fortsätt så. Jävla skitkorv. Kom igen då. Slink ner. Oj. Typ. Det är ett hål där. Ja, men det här kommer ju aldrig gå. Nej. Eller? Nej! Eller?
Nej! Min boll bytte liksom riktning i hålet. Så nära var jag. Kom igen! Nej! Hej då! Jävel! Eller fan på att åka ut igen. Och så missar jag. Ja, bra. Missar jag 70-11 gånger till. Tänker jag inte. Hej, hej! Jag var i före. Double bogey. Bogey. Nu är det oerhört spännande i toppen. Nej! Okej, okay, jag kan göra det här. I can do this. I can do this. Nej, men så ligger hålet inte rakt. I can do this. Par! I can do this. Det kunde du. Par! Snyft. Det här var det smalt och trångt. Oj. Men det är ett hål där. Nej! Nej! Jag åkte fan övervallningsgrejen. Hej, joho! Åh, nej! Jag tänkte, hur svårt kan det vara? Tydligen för svårt för oss. Feg slog. Weho! Fy dig! vad är det här? Nu leder du igen, helt överlägset. Ja, ah! Oj. Jag ligger inte så sexigt här. Ja, du vill inte slå mig så jag kan inte slå emellan. Så, tack. Den tryckte bort mig till slut. Det roliga var att jag kom igenom jättefint första gången, men jag hade slagit så hårt, jag åkte tillbaka till munnen. Jaha. Ole, dole, doff. Doff. Nej, men jag hoppar över istället. Ja, men jag hoppar över istället. Det hamnar inte utanför. Nej, vi tar den där istället. Du tog rätt, kan jag säga. Doff eller doff? Nej! Ha! Skit. Men i med dig! Nu leder du. Ja. Vart ska man? Ja, måste man kan zooma ut det rätt väl komma på. Snyggt. Ja, du. Det blev lite löst. Men vad fan? Jag tror löst är the way to go. Jag sysslar inte med sånt. Jag skulle kunna säga att det löste sig. Oh. Jag fick en fågel. Vilken slags fågel? En birdie. Nam nam. Men. Ja. Oh, nu leder jag med massor av slag. Ska jag vinna två grad här? Tycker jag inte. Vågar man fläska på stenen och hoppas att man hoppar rätt? Fläska på stenen. Fan vad konstigt det är när man... Fan också! Det där gjorde inte någon glad. Nej, det får duga. Stanna! Det går ner på andra sidan också, Johan. Det var inte jätteexalterande. Ska du kissa lite på slagen? Nej, du ska missa lite, sa jag. Jaha, det var inte det jag hörde. Hur är det mitt problem? Du är så full i som mig sen. Oh, jag ligger så rakt och fint! Men du sätter ju den. Blipp! Det kommer nog svåra banor. Svåra för dig. Nej. Det sista hålet nu, fyra slag. Det här är ju roliga banor, inte det spännande. Där var det vatten. Vi kör till checkout mini... Någonting. Ja. Fega! Fega, du är bara avundsjuk. För inte du har lika många hår som jag. Ja men, jag slår ju som en gammal grobian. Ner i vattnet med dig. Nej. Haha!
Boogie! Och det var faktiskt allt för den här lilla videon. Och jag vann, Johan. Så tack så mycket för att ni kollat på det här. Glöm nu inte prenumerera om ni inte redan gör det. Och lämna en tumme upp. Så ses vi i nästa video. Jajamensan, det gör vi. Tack så mycket. Och hej då.